skepp i den svalkande monsun, där vi ångade mot Röda havet om. En full rigga redan kvar, och dess namn var Typhoon, som nu seglar från Ostindien till god hav. Vi fick ända ifrån backen och en lejdare i mitt skepps, och vår fjärde styrman äntrar upp på den. Men i röstet står en svensk sjövann som jag nu återser, Fritjof Andersson, min gamle barndomsvän. Jag blev hard up i Kina, jag blev rånad i Shanghai, jag har suttit hos pirater ut i pann. Men jag gifte mig med dottern till mördaren Fouvai, sade Fritjof, det är hemskt men det är sant.